Hallå ja. Hallå, ja, vi glömde typ bort att det bara spelade in i 10 minuter så att det stängs av. Men när vi ska, innan klippet stängs av sen ska vi se till. Ja, men det var jättemycket mobs. Jag springer och letar efter lite saplings. Gör det. Vad fan säger jag? En gräsblock kan göra vete på. Inte får något vete av. Fan. Nej. Där fick jag en seed. Nu har jag 2 seed. Ja. Kul om du har så förkortar du en distans. Det är jättekort om du når short. Och så ser du mobs och creepers och sånt. Ja. Så att säga, ser du dem? Så inte marken under dem laddas sen så flyger de. Det ser riktigt kul ut. Fan, jag blir jagad. Här. Fan, dumma är ute. Jag tänkte Kolla att efter. Samla lite dirt. Jävlar. Fan, nej. Dö. nej, vad nära. Nice, hjälp. Vart är du då? Jag tänkte att den här skeletonen skulle döda en creeper åt mig, men det. Skeleton. Ah, vill han se det? Ja, men det. Så, bring in. Man måste ha lite dirt först. Här är ju asmycket mobs ju, här ska vi göra en spawner. För helvete. Det är skitmycket mat. Ja. Fattar inte Åh, hur mycket mat spindlar. det är. Åh, shit. Shit, Oh jävlar. Brinner lite. förlåt! Bling! Öppna den. Fort in. Jag blockade för vägen. Hehehe. Jag satte några dirtblock bakom mig så att vi inte skulle kunna komma. Ja, ah, vad kul. Vi behöver mer mat. Måste hitta grassland så vi kan få lite seeds. Jag har seeds. Seeds? Eller kanske vår djungel, ja. Va? Kubba? Shit, shit, Akta! shit, Kollekta all dirt. Den här. aj. Jag går inte ut. Jag kommer bara döda dig. Jag går ut. Fixar lite. Jag kommer dö och om jag dör så är jag jättedålig. Men det var inte Dennis. Fan, jag ska behöva 2 grejer. Jag kommer lappa ut kubbar, sen kommer jag hämta lite mer dirt. Vill du inte dö 2 stycken? Jävlar, det är fan mycket, asmycket strings där uppe. Fan, jag hatar den här Skype-grejen. Hur många strings har du? Oh, 2, det finns mer här uppe. vi Nu behöver har vi 4. 8 stycken. Vadå då? Vi har 2 säng. Nej, just det. Det var inget. Vi har hur mycket strings som helst. Jag vet. Men jag såg några får där ute förut. Så, här kan vi bygga lite land för. Ja, vi måste bara ha hink. Ja, jag vet. Och ho, jag gör en ho. Ja, Fan, jag jag går ut och minar lite. Så behöver vi ju. inte kommit någon. Stenpickaxen vi ska göra. Eller mina iron. Getting an upgrade. Emil där. Ja, jag tror Philip mutar sin mick för att hans brorsa pratar med honom. Oj, där. Tjena, kompis. Hur är läget?
Och du med. Spräng inte mitt hus. Mikael. Där är. Så är jag tillbaks. Min... Oj, det är Enderman här. Två stycken. Okej, gå inte på dem. Titta inte på dem, för då kommer de att attackera dig. Jag vet. Det är inte bra. Jag behöver några torch. Torches, vi hittade förresten. Har du spenderat alla? Nej, jag har två med mig. Ja, men jag behöver dem. Jaha. Jag försöker hitta iron. Ja, jag försöker hitta typ kol. Något fint berg någonstans. Men det... Finns lava borta? Vad sa du? Mitt på ytan är det lava, vet du. Är det? Som vi behöver, vet du, lite obsidian sen. Så är det ju bara gå dit och hålla på. För att, jo, jag har en mod. Som kallas Raise Minimap. Nej, jag heter Kål. Den gör så att du kan se, du får liksom en liten, minimap då. En liten karta så du kan se över landskapet. Så ifall du säger någonsin tappar bort det så ser du så här. Du kan se skitlångt med den. Fusk alltså. Det är inte fusk. Och så visar den vart norra och väst och sånt. Den ser Kål borta. Mm. Ja, ett och ett halvt hjärta kvar. Jag heter Markål. Så jag kan... Fan, hittar ingen iron? Helvete. Behöver man iron för... Eller en sten, en pickaxe för att kunna hugga... Oh, jävla mycket kol, va? För att kunna hugga iron, va? Så du sten, pickaxe? Ja. Fan, jag har ingen pickaxe. Men jag får inte skriva sten. Träverktyg suger, så... Träverktyg suger, ja. Var det du? Ja. Jag hittade en creeper. Där är det två. Jag hittade en får. Jag hittade en ko. Ska jag dö? Nej, jag dödade den förresten. Vi har ingen vete. Jag behöver mat. Jag dödade fåret. Ja, hittade till får. Eller två till får. Oh, just det. Jag får inte sprinta för mycket. Ja, finull. En cool till. Oh, det finns klejar också. Oh, jävlar. Det är skit mycket djur du dödar, Dennis. Är det? Så mycket? Det är till får här. Manigt. Jo, jag tog en kille som uppe, han så gjorde så här seeds review. Det är jättebra seeds. Nej, det var en mod förresten. Han skulle leta efter något. Och okay. Bara flöjde på marken. Och sen såg han att det var som en krater. Så kanske var typ 4-5 blocks djup. Och därifrån såg man en spawner som var precis vid marken. En spawner som var precis vid marken? Ja, en spawner som var som typ låg på marken. Okej. Okay. Ascoolt. Du har hittat en så här ravin. Åh, raviner är inte bra på förra episoden. Okej då. Men det är järnen nere. Jag såg det. Aj. Ja, Filip dör här... inte. Nej, jag är bara på väg ner. Ja. I've heard that one before. Tar du en liten ravin skulle jag säga att det var, men det är en ravin. Yes. Hur mycket iron var det? Ja, bra. Det är så mycket iron. Ja, nice. Kan vi göra en sax också? Jävla mycket iron då. Mm. Förut var det jämt kol man inte så mycket av. Nu vet man typ mer iron. Okej, okay, jag ska inte överdriva. Men... Det är sex. Det var sex stycken nu. Det är sjukt mycket. Det var mer iron här. Nice. Så nu kommer vi ha ungefär 10-12 stycken. Iron bitar. Det går inte för långt nu för att lavan är ganska nära där den här. Ja, jag vet. Jag är i vårt hus nu. Aha. Jag går vidare och letar. Ska se här. Fan, tappar min dopmes. Hur mycket ull? Det här är lite cool. Jag har 2 ull. Ja, men då räcker det här. Har du? Har du 4? Jag har 3 ull, men sen har vi strings också. Ah, just fan. Sådär. Så jävla superbt.